Hej och välkommen till Unga Tvåan. Idag ska Unga Tvåan handla om hästar i filmen Polly och Pärla. Och kring klockan 18 så blir det Ritz idag med bland annat Galenskaparnas nya film Hajen som visste för mycket. Och dessutom ska vi få lära känna Maria Neuenmüller som är 15 år och spelar obo. Se Ritz vid 18-tiden. Men först ut i Unga Tvåan ikväll alltså filmen Polly och Pärla, och det är en berättelse om två ardennerhästar i Småland. Det här är Polly på väg till sitt arbete långt inne i skogen. Hit in kan det vara svårt att ta sig med traktor. Det finns nästan inga riktiga vägar och under vintern ligger snön djup. Och när snön smälter bort på våren kan det bli minst lika besvärligt att ta sig fram genom vattensjuka marker med stora och tunga maskiner. Polly med Mats vid tömmarna finner sin väg genom snön. Idag är det här en ovanlig syn i vårt land. Ändå är det inte så länge sedan människan var helt beroende av sina arbetshästar. Särskilt i det tunga skogsarbetet. Innan maskinerna tog över var häst och människa arbetskamrater. Lite vackert. Till skillnad från maskinerna arbetar häst och människa tyst. Och runt om sig har Mats skogens alla djur som nyfiket ser på medan Polly drar fram de tunga stockarna. Polly är ett sto, 4 år gammal. Först i den åldern börjar Mats prova hennes krafter på allvar. Allt för unga hästar kan vara illa av hårt arbete. Men Polly är ändå ingen nybörjare. Hon har prövat på olika körningar både i skogen och på åken och blivit van vid Mats och hans arbetsredskap. Stock för stock släpar Polly fram genom skogen. Lastvagn kan inte användas eftersom marken är stenig och ojämn och snön för djup. Timret läggs upp i högar för att föras vidare efter omlastning. En fulltränad arbetshäst kan dra ett lass på 2 ton timmer. Men det klarar inte Polly ännu. Särskilt som hon ska få ett föl. Bli mamma om några månader. Och Mats vill inte att hon ska anstränga sig för mycket. Polly får ta igen sig medan Mats sliter med de tunga stockarna. Här där marken är slät kan Polly dra 3-4 stockar samtidigt. Fram till närmsta bilväg där lastbilar så småningom kommer och hämtar timret. Och Mats passar på att åka snålskjuts en bit. Polly hör hemma på en liten gård i Småland. Skogsdal utanför Nybro. I gården hör lite skog, åkrar och betesmark.
Gården är för liten för att Mats och hans familj ska kunna leva enbart av vad den ger. Därför hjälper Mats och Polly andra markägare i trakten med körningar i skogen. Efter en lång arbetsdag tycker Polly om att bli ryktad. Under körningarna samlas smuts och damm i pälsen och med hjälp av borste och skrapa ser Mats till att Polly blir blank och fin igen. Ibland får Polly komma ut på laggårdsbacken för att bli duschad. Men vintertid går inte det, då det är för kallt. Först när våren kommer kan Mats sköta om Polly ute i det fria. När våren kommer får Polly också nya arbetsuppgifter. Hon ska hjälpa till ute på åkern. Mats har köpt en sele åt henne. Den gamla är utsliten efter allt arbete. Hej, hej. Det är viktigt att selen passar ordentligt och att Polly blir nöjd med den. Polly är en ardennerhäst, en kraftig och pålitlig arbetshäst med lugnt temperament som sällan blir skrämd. Ardennen är av den kallblodiga rasen och kommer från bergstrakterna i Belgien och norra Frankrike. För mer än 100 år sedan, i slutet av 1800-talet, började ardennerhästar tas in till Sverige. De visade sig vara utmärkta arbetshästar och blev mycket omtyckta av de svenska bönderna. Idag finns ännu några ardenner kvar på olika håll i landet, som till exempel här i Småland. Nu, efter en lång vinter, blir en av Polis första uppgifter att sprida ut gödsel på åkrarna. Från laggårdsbacken drar Polly sin nya sele ut vagnen till åkrarna som senare ska sås in med havre och klöver. Max sprider ut gödseln jämnt och fint. Polly vet vad som behöver göras. Hon har lärt sig att följa Mats kommandon. De förstår varandra. Mats kan styra henne dit han vill. Backa, svänga, gå framåt. Det bästa betet finns på våren. Gräset innehåller många nyttiga näringsämnen och Polly låter sig väl smaka. Och hon behöver all den näring hon kan få. Det dröjer nog inte så länge till innan Polly får sitt föl. Hon har varit dräktig i snart 11 månader. Nu är hon ordentligt rund om magen. En bit från Mats gård, i Riddartorp, pågår redan en fölning. Och också här i stoet en ardenner.
Gången brukar ta mellan 15 och 20 minuter. Om stoet har fölat tidigare vill säga. Det går alltså ganska snabbt innan fölen kommer fram. Vita, tunga påsar. Och redan inom en halvtimme står det lilla fölet på egna ben för första gången. Det väger omkring 50 kilo och kommer snabbt att fördubbla sin vikt de närmsta månaderna. Nästan genast söker fölet efter mat och finner det. Den första mjölken kallas råmjölk och är mycket viktig för fölet. Förutom att den är näringsrik innehåller den ämnen som ger fölet skydd mot bakterier och sjukdomar. Och efter måltiden ger sig fölet ut på sin första promenad. Också Polly, borta på Skogsdal, har fölat. Mats och hans familj har bestämt att fölet ska heta Pärla. Polly har klarat fölningen bra och betar med frisk aptit. Det behövs. Pärla diar mellan 15 och 20 liter mjölk varje dag. Hela tiden följer Pärla tätt efter sin mamma och hon diar ofta, men korta stunder varje gång.
Snart är de lata sommardagarna över. Polly behövs i jordbruket. Och Pärla får se sig om i världen, nyfiken och yster. Mats harvar sin åker. Den åker han tidigare i våras gödslade. Det här kan man säga är Pärlas första skoldag. Hon får se hur mamma arbetar och hur Mats styr och kommenderar henne. Och så får både Pärla och Polly nyttig motion. Sommaren närmar sig snabbt. På Skogsdal har också gårdskatten Smulan fått ungar. Tiden är kommen att så. Nu är Pärla lite järvare. Hon vågar sig längre bort från mamma, även om hon då och då ser efter vad Polly är och vad hon har för sig. Mats använder en gammal såmaskin, byggd för 50 år sedan. En maskin som ännu fungerar lika bra som tidigare. Men det är klart, jämfört med moderna maskiner går det inte särskilt fort. Mats arbetar i den takt han själv vill. Samma takt som Pollys.
Pollys skor slits fort ner av arbetet i skog och mark. Varannan månad måste hon därför skos om. Nej. Vad gör han med det? Han har varit rätt hård vid dem på sidan. Man har verkat. Men den har varit för breda. Pella får vara med om något nytt. Men hon är inte särskilt intresserad. Hovslagaren, eller smeden som han också kallas, heter Erik. Han använder enkla verktyg och hanterar dem som en konstnär. Varje sko ska passas in så att den sitter skönt på hoven. Nåja! Det är ett tungt arbete. Polly är en kraftig häst som väger 800 kilo. Erik får ta i ordentligt. Det gäller att arbeta snabbt men ändå få allt att stämma. Och även om det ser våldsamt ut, gör det inte alls. Tiden för slotten närmar sig. Och som vanligt ska Mats bärga höet. Också den här slottemaskinen är bortåt 50 år gammal och har använts under ett par veckor varje sommar. När höet har torkat ute på fälten får både Polly och Pärla mat för hela vintern. Så här har det sett ut i de svenska bygderna under lång tid. Först när traktorn började användas på allvar kom de stora förändringarna och hästen försvann som människans arbetskamrat i skog och mark. Men ännu längre tillbaka i tiden användes oxar som dragdjur både i skogen och på åken. Den gången var hästen något nytt, både snabbare och smidigare än oxen. För Max är Polly framför allt ett bra sällskap och en god arbetskamrat. De kan se fram emot många år tillsammans. En ardenne kan bli närmare 30 år gammal.
Ardennehästarna kommer säkert att finnas kvar i Sverige under lång tid framöver. De är fortfarande i arbete på olika platser runt om i landet. Även om det inte är många jämfört med förr. Och om några år kommer också Pärla att spännas för till både nytta och glädje för sin ägare. Men först måste fölet växa till sig och lära sig mycket mer av Mats och av mamma Polly.